Tar man är ute i politiska showen och så lär man också köta att det är att det är något snäck också ofta är att folk vid hinchen inte tror att standard vid som det gör då. Och inte säger det som det är mina. Det är något snäck snilltisliga snifunti vi är snäck bonden att konfronteras vid det som man sänder för varje gång. Vi först kan det ända vara så flott att det är en samtyckt ut hinchen. Man samtyckte ut att du är precis samtyckt. Och det hände i morgon, det är inte samtidigt att sitta ett pastafälla som ska ha ett ändamål att få glida tunneln till Sandöar. Det är ju inte pengar till tunneln. Det är bara här till att den lagen som kommer ner är bunden av nästan helt fag i Arne 830 miljoner kronor i Ullevån. Här är samtidigt som det inte bor i. Här är Minoms Döpen i Martinskild helt inte bor i. Här är Kvalbetonen helt ikke på i, her er Lasjøkerhus, utbyggingen helt ikke på i. Det er ikke, vi har bunt land, det er samgående, vi har bunt land fire, vel om man får 2 milliarder visner, nesten helt fag i årene. Det er ikke penger til, det er underskott, samstundes på en ganske 800 millioner. Og stedet for å si at det er som det er, at nå har vi da prioritere pengene så og så og så og så, og tror jeg ikke penger etter til samtidshandelen, så sier man, vi sätter ett pastafälla eller omsätter samtidigt hon. Vi pastafälla vill alltså valt en 3-4 folk, en cykel advokater som får oss under några 1000 kronor sedan de var i princip för att valta det. Man kunde inte bara sätta pengarna vid en konto, alltså, så det nog så begynnar vi. Men det gör man inte. Man gör så fiktivt några, det är som buffare mittlen, kipan och verlägan. Det man häver via samtidigt att med annan sagt, nej, det gör det inte. Men man vill inte andra vita. Då gör man verlägan. Vi är samtyckt och övrigt att vi som har syns samtidigt. Man är samtyckt att vi ger inte tunnel samtidigt. Och man leder som om man är samtyckt och övrigt.